Hindersmässan 2014. Vad smakar det? Sveriges godaste kokosboll, va? Jämför gärna både pris och smak, mina vänner. Varsågoda. Och de små får inte köra bil om de äter kokosbollar, va, som ni vet. Röster ditt kraxa, bland de pojke är jag blott en liten fjant som slipar knivar och säljer korvar och hycklar rört för en prasseslant. Men länge nu så vill jag leva. Imorgon kyla i aftonglöd. En korv den har jag, den kan jag skära och hålla näsan försvarligt röd. Så är det. Ha en bra dag. En gång till. Ja, okej. Nu kommer jag av mig totalt. Jag kommer på längden och tvären som smakar bättre här än i affären. Så, ryck och slit och smaka en bit. Ja, varsågod. Skapa svält, snart är det helg. Vildsvin med grönpeppar, paprika och chili. Ja. Vilken var bättre tyckte du? Vitlöken eller örten? Smakar det gott tycker du? Tänk att du är en vilslus. Ja. Det var lite liv. Fotograferna springer efter dig. Ja, så är det varenda gång. Ja. Det är lite svårt att känna när man har haft en där. Ja, det är det. Ja, det är det. Det var för mesig i min smak. Ja. Det är väldigt krämigt, väldigt krämigt. Ja. Lite för mesigt, de där är bättre. Ja. Ha det gott, trevlig helg. Ja, nu börjar Hindersmässan att gå mot sitt slut. Och den har varit en fin mässa i år och kallt, snöigt och härligt. Jag hoppas att vi får ses nästa år om Gud vill och hängslena håller och lastbilen går upp hit. Då ses vi. Ha det bra. Hej hej.